sitting upright, can't explain the sunlight, wondering why you're not home. The loud girl beside you left before you tried to work out all the unknowns. Blame it all on me when I forget to defend everything that we put down. Something in her wording I cannot help searching for what memory found. Thought it stopped just as it started. That is not what you are. You're a layer of my clothes, made of ivy and gold. Meet me in the hallway, bite your lip when I say, never have you left my mind. Stop and pick it over, smile and move it closer. Oh, what delicate time. Blame it all on me when I forget to defend everything that we put down. Something in her wording, I guess she was just searching for some monetary sound. Thought it stopped just as it started. That is not what you are. Stressigare, mer hektiskt och fyllt av personliga intriger. Storköket. Så är vi hovmästare Anna Nojo som febrilt slevar upp rödhörda lingon på Wallenberg. Kliar svär och spottar om fräser åt den odugliga dokumentärfilmen Petter. Ja, ni säger själva. Här i köket är det djungelns lag som gäller. Det är äta eller att ätas. Vi har nu kommit till den delen av kvällen som kallas lugnet före storm. Snart kommer helvetet att åka loss här när efterrätt börjar serveras. Skrit börjar hällas upp och slukas. Huvudrätterna är det så. Alla är mätta och belåtna. Men under öppnar sig en djup avsund av ångest. Med oss ikväll har vi Tom Martin som har en gott som har smackat upp sin tok på mullen och ägt upp den. Tom, berätta lite om sådana känslor. Ja, ni hör själva. Hur detta ska gå, det vet endast gudarna. Det är den 5 december och efter resten har serverats och slukats. Det har bjudits på turkisk yoghurt med bär. Sia serverades en Irish coffee. Parkinsons patienten Petter Allén har själv rört ihop det. Han gjorde det genom att stoppa ner handen och slappna av som vanligt. Det kommer inte att dröja. Förrän allt detta är undanlyckat. Och den redlösa och bottenlösa fyllan har då helt enkelt råkat börja bli 10:30. Och det har börjat blåsa upp till stopp. Det blåser 13 meter per sekund och odrägligheten börjar knacka på dörren. Man har dukat upp till beerpong-sättet. Och det här kan bara sluta på ett sätt. I dekadens. Slutade kvällen i ett försök av ambulanspersonal hemma hos Gustav Mikkelsson. Och vi har kommit in i stormens öga. Vi befinner oss på Sankt Eriksbron i centrala Stockholm. Fyllan och dekadensen
är utbredd. Folk kramas och kysser varandra. Vi går fram till varandra. Folk dricker. Vi hänger med på ett äventyr. Men en liten intervju på det. Nej, då sa vi natt. Hur har du dina känslor för kväll? Mycket lugna känslor. Förlåt? Mycket berusade. Som jag sa, vi går vidare. Tack så mycket, Ralf. Ta någon ny. Någon typ av demonstration. Häng med. Varför gör ni de här demonstrationerna? Är det där vid Isak? Nej. Är det för det grafiskt och visuella? Det är bara vackert. Ni hör själva. Det finns inget syfte överhuvudtaget med allt som för sig går här ikväll. Det här är Petter Troell och Gustav Johansson i del 5 av julkalendern 2014. Stormen. Tack.